I veckans Sparpodden. Det blir lite om, omkastning i vår roadmap, så kan vi väl säga. Sms-lån är ingenting som vi har. och Det måste vara den sämsta affärsidén som kom 2008. att bara låna ut pengar och hoppas det kommer tillbaka. tror jag, I nollräntemiljö, där börsen avkastar 8–9 över tid så ska vi nog ligga någonstans 5–7 mm. Vad får man svara på en sån fråga? mig. Han är en tidigare pokerspelare, tidigare hockeydomare och sen ett tag tillbaka grundare och vd för Saveland. ett av Sveriges mest spännande fintechbolag just nu som dessutom de gjort ett jätteförvärv. Och nu är han här. – Varmt välkommen, Ludvig Pettersson. Stort tack. Kul. Eh, Saveland har mm. på börsen ett tag. Eh, vi på Nordnet tog eh, er kanske mest glasklara tick på Save. Mm. Hur kändes det? Ja, det var rätt jobbigt. Allting var klart. Vi hade gjort klart papperna för Nasdaq. Skulle skicka in hela formuläret. Vad är er ticker? Vi tar en och det var Save såklart. Men sen fick jag höra på omvägar att eh, jag tror det var Rasmus och Martin hos er som hade suttit uppe någon sen kväll och kommit på det är fantastiskt att Nordnet från ingenstans ska Save. Jag förstår logiken i det. Så att, eh. Men eh, tack vare Twitter så, så kommer vi på en annan Yield som jag är nästan mer nöjd med idag ska jag säga och som vi kopplar en del produkter till. Men också väldigt roligt att kunna låta våra aktieägare och investerare vara med på att skapa någonting som är beständigt framåt. Och, ni heter Yield, mm. ni finns på börsen sedan två år tillbaka ungefär. Mm. Och då kommer ju frågan här. Kan du dra en hisspitch för Saveland för de som inte har koll på vad det är? Självklart. Saveland Group består, är ett fintechbolag med två plattformar. Dels vår sparplattform som står för ungefär 75 av omsättningen där vi låter investerare investera i olika typer av krediter. Sista 12 månaderna har vi levererat 7,92 avkastning efter kreditförluster och efter avgifter. Vi har också en väldigt bra insättningsbonus just nu. 25 av omsättningen står vår faktureringsplattform för. Ett SaaS-bolag med väldigt hög del, nästan 100 återkommande intäkter som hjälper företag att automatisera sin fakturering. Vi är 75 anställda, kontor i tre länder och växer väldigt bra. Okej, okay, så två olika verksamheter. Eller de är inom samma bransch, men lite olika. Är det någon du tycker är mer spännande än den andra? Det varierar lite med de utmaningar som vi har för, för stunden. Jag tenderar att tycka när allting går enligt plan så är det ganska men lite märkligt. Att det ska ju brinna någonstans, har jag varit van med sista snart tio åren. Så att just nu så lägger vi extra mycket kärlek på, på faktureringsplattformen för att fortsätta öka den tillväxttakten ännu mer. Den växer väl någonstans 50 procent year over year, men det ska upp ännu mer. Och på Savelend så har vi gjort väldigt mycket de sista tolv månaderna som har möjliggjort vår liksom kommande tillväxt. Vi är en marknadsplats för krediter och då är det alltid svårt att ha tillbud eller tillgång och efterfrågan och matcha den här på ett bra sätt. Nu med en sak vi lanserade här för någon månad sedan så har vi löst efterfrågan så vi kan hitta krediter i nästan hur stor mängd som helst. Vilket gör att vi kan ta emot hur mycket kapital som helst mer eller mindre på kort tid. Så att det är, vi, vi löser rätt stora problem, försöker fokusera på ett fåtal åt gången och verkligen göra någonting bra av dem. Och vi kommer in på den senare biten då. Men om vi fokuserar på just faktureringsbiten. Mm. Hur är konkurrensen där? Alltså, konkurrerar ni med Klarna eller ett Fortnox eller så? Nej. Där möter vi mer nischspelare och mycket nischbanker kan man säga. Så du har en faktureringslösning, men där Klarna går emot konsumenten som, som sin kund och vill knyta kundrelationen. Så jobbar vi i B2B med kunder som i sin tur gärna har konsumentflöden. För det vi är duktiga på är när konsumenter betalar fel. Du betalar fel OCR, fel faktura, fel belopp, fel mottagare. You name it. Då har vi rätt mycket smart logik för att knyta ihop det här. Och när man använder oss så behöver du vara en aktör. Många andra behöver liksom fem, sex aktörer. Någon för att skicka ut fakturan, någon för att stämma av den, någon för att bokföra den, någon för att skicka en påminnelse. Men allt det här lyfter vi in hos en aktör hos oss. Och här säger du Business to Business. Eh, vad är det för typer av företag som är era kunder? Är det stora företag, småbolag, eh... Alla är välkomna, men där vi haft mest traction och där vi lägger mycket fokus på är återkommande fakturering och det kan vara allting från medlemsförbund. Så Akavia, fackförbundet, är en av våra kunder, skickar väl en 150 000 aviseringar i månaden. Vi är väldigt starka inom fastighetsbranschen. Vi har Fastum som är en bostadsförvaltare med tusen BRF under sig där vi har gjort saker för att liksom administrera och underlätta för dem. Uh, vi är starka inom hushållsnära fakturer helt enkelt. Det är allting från försäkring till hyrorna till medlemsavgifter. Berätta mig om jag har fel, men är det inte ett fält där det skett mycket innovationer. Det blivit enklare med fakturering och så vidare. Kräver det att ni har ett utvecklingsteam som ja, jobbar på att utveckla era system? Ja, men så är det. Sen är vi väldigt... ett litet utvecklingsteam. På faktureringsplattformen så är vi åtta, nio stycken, så vi, är, vi, vi håller väldigt tajt och levererar väldigt mycket istället. Men det är klart att vi hade kunnat växa ännu snabbare. Men lite som du säger, hur mycket kan man innovera en faktura? Det handlar någonstans om att någon ska få information om att betala, personen eller företaget ska betala. Det ska bokföras på rätt sätt. Men det, det är svårare än vad det låter. Jag har blivit förundrad rätt många gånger sista åren. Hur svårt kan det vara? Och det visar sig att det, vi har en väldigt bra lösning. All right. Och Om man då eh, kollar den där businessen med faktura. Det är det den nyare businessen av de två? Ja, den, för vi förvärvade den 2018. Så att, bara lite så kul, när vi gjorde det då hanterade de 20 000 fakturor i månaden. Nu hanterar vi en bra bit över 400 000 fakturor i månaden. Så det har varit en rätt rejäl det är tillväxt. Då har 20-exat? Eh, ja. Och då går vi tillbaka från början lite grann, hur mm. det började med den andra businessen, mm. alltså låna peer to peer. Mm. Så börja, vad var, vad var startskottet för dig? Att jag var otroligt dålig på aktiemarknaden 2008-2009. <laughs> jag hade spelat poker hela tiden ett tag och byggt upp en liten påse pengar. Och så var det, det var ju happy days. Det var ju inga problem på himlen någonstans. Och jag tänkte att jag investerar väl mitt lilla kapital på börsen. Köpte stora, stabila svenska bolag som Swedbank och Boliden och kompani. Men lite dålig timing så var väl ner 40 på fyra månader. finanskrisen då alltså. Yes! Så, perfekt timing. Och, men jag hade ingen koll på vad jag gjorde egentligen. Jag, jag gjorde lite, lite studies och förstod att ja, men något stort, stort svenskt tryck känns bra. Men det hjälpte inte hela vägen. Så jag, slickade, jag tog mig ur börsen och slickade såren rätt länge. Och började bygga upp kapitalet på nytt och funderade på så här, men vad, vad, vad kan man investera i som inte svänger så här jäkla mycket? Rent ut sagt. Och då hittade jag att du kan investera i allt från konst till viner till whisky till fastigheter. Och då börjar det likna något. Så, men fastigheter, du kan ta på det och du har kassaflöde. Men då saknar jag kapitalet. Då såg jag att i USA och i UK, Storbritannien, så kunde du investera i peer-to-peer -peer i krediter och det hade inte riktigt kommit till Sverige. Eller det fanns en spelare och då tänkte jag att jag sätter väl in mina pengar där och är nöjd så. Men det visade sig att de skötte det inte alls särskilt bra och då tänkte jag att då gör jag det här själv. Så basically du var missnöjd med nuvarande lösningarna mm. och det kräver ändå kapital? Eller? Ja, alltså idag så hade jag inte kunnat starta Savelend med de få medel som jag gjorde 2014. Och det har ju mycket Den regulatoriska utvecklingen har gått otroligt fort. Det, det är mycket dyrare med teknik. Men jag var, hade rätt mycket tur i början också. så att Vår första anställda som fortfarande är med oss idag, Martin, han kan inte riktigt räkna på sin tid. Så att han... Är jag är otroligt tacksam för det. Han sa att jag bygger hela plattformen på Jag tror det var 56 timmar. Fast pris 65 000 kronor. Han blev ju anställd efter ett år när han inte var klar. <laughs> och så där. Men, så, så annars hade jag varit att ta in väldigt mycket pengar blivit utspädd från början. Men det här gjorde att ja, men den, det blev väl, han fick väl 100 000 totalt. Kronor. Det kunde jag betala och ha en fungerande plattform och vara up and running med kunder. Men jag menar, idag när vi kollar på våra, alltså vi gör ju inget teknikprojekt som är under 100 000 kronor, om du så lägger till en knapp känns det som. <laughs> så att det, det, inflationen är, är på riktigt där när det kommer till utvecklingssida kostnader. Men när du sa att du slickade såren, var det, 2008 mm. och så byggde du upp kapitalet igen. Mm. Eh, hur var det du byggde upp kapitalet igen då? Var det, var det på åker? ja. Så att jag, jag spelade heltid från 2005 någonstans till 2012-2013. Och vad är det för summor du, vi pratar om då? Ja, men det kunde vara rätt stora summor som, som svängde över, över dagen. Jag spelade också väldigt många bord samtidigt. Så jag spelade Omaha, det vill säga fyra kort på handen, istället för Texas som är två, och spelade någonstans 18 till 24 bord samtidigt. Så du tar tre beslut i sekunder ungefär. Så det är ganska jobbigt för hjärnan efter några timmar. Men har du det som go-to, att går allting åt skogen kan du alltid gå tillbaks till poker? Nej, jag tror tyvärr inte det. Så bra som jag var när jag var som bäst så bra är de sämsta nu. Det är, utvecklingen har gått så otroligt snabbt framåt. Så jag vill ju tro att jag fortfarande har lite takt och känsla kvar, men nej. Och sen tycker jag framförallt att det är otroligt tråkigt nu. <laughs> ja, men jag, jag, jag gillar tanken på att jag ska gå och spela poker, jag kan sätta mig online eller kasinot. Men sen sätter man sig där efter några minuter vad är det här är inte roligt. <laughs> Okej, okay, och då investerade du uppenbarligen, så var det väl en bra investering för att det lilla bolaget du hade är nu på börsen mm. och ä, saker och ting har hänt där. Vad var Steget dock från att göra sitt eget företag, sin egen plattform, till börsen är dock väldigt stor. Mm. Vad var det ni gjorde när ni var ännu inte listade? listade, hade ni några breakthrough? Inget jättestort skulle jag säga, utan det var må många små saker som jag delade upp och blev, blev någonting bra. Men redan från början så såg jag att det här bolaget skulle platsa på börsen för att jag ville ha investerare som skulle kunna vara aktieägare. Där vi ser väldigt stora synergier. Jag ville ha transparensen och genomlysningen som börsen ger och jag hade en tro på att vi skulle vara förvärvsdrivna. Så redan tidigt satte jag upp allt med governance, alltså styrelsearbete, ledningsarbetet och hela det köret för att kunna göra en, ja, men bygga ett seriöst bolag som ska finnas här långsiktigt. Och det här gjorde också att övergången till börsen var väldigt ja, men enkel, vågar jag nästan säga. Och då har ni helt enkelt växt med förvärv till stor mm. del? Eller hur mycket har varit organiskt? Till, till största del organiskt. Så att vi, vi gjorde ett förvärv 2018, det var beläckta plattformen. Sen så gjorde vi ett 2021, där vi köpte vår motsvarighet fast i Finland. Vi gjorde ett förvärv 2022 av en kreditförmedlare och sen är vi just nu i ett pågående förvärv som väntar godkännande av danska finansinspektionen, av Lendify. Så fyra förvärv totalt sen, sen start. Mm. Spoiler alert, vi kommer komma in på Lendify eh, några gånger lite senare. Okay. Eh, för det är en rätt stor eh, förvärv. Men innan dess, vi pratade om eh, förvärv och så. Och jag har upplevelsen, eh, i hur många förvärvsbolag jag än ser, att golden days var på minusräntan och nollräntan. Och nu när pengar kostar så är det inte lika attraktivt med förvärvsbolag. Ta Embracer, Sinch, ta you name it. Mm. Um, känner du samma sak att the golden days är över för förvärv? Ja, och jag skulle säga att man ska... Eller jag har blivit mycket mer ödmjuk inför hur svårt det är att förvärva. Jag har märkt det när vi, förvärv, vi förvärvar. ganska små bolag och vi försöker göra en del integrationer och migreringar och liknande och det tar tid. Så att när man ser de här större bolagen som gör det, så jag är fascinerad över hur man ska få ihop... Vi, vi, vi har pratat förvärv med en handfull människor. När du sen ska få ihop hundratals människor och tekniker som är byggda under decennier. Jag, jag är fascinerad över hur, om de nu har lyckats med det. Så att nej, jag, jag tror att absolut det är svårare och jag tror det kommer bli mer genomlysning på att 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 det här förvärva någonting i onoterat för 3x ebitda som sen ska direkt värderas arbitragemässigt på börsen för 7 ebitda. Jag, jag, jag tror att det är, kommer att vara svårare framåt. Och tillbaks till dig själv då innebär det att du är lite mer. Har du lärt dig på vägen att det är svårare och därför är lite mer hårdare på due diligence, lite försiktigare när ni gör förvärv? Ja, mer eftertänksam. Inte så mycket på due diligence, för den är mer, den är ganska standardiserad ofta och duktiga advokatbyråer som gör. Det jag blivit mer noggrann på är personalkemin, för att det är väldigt viktigt att de som ska förvärvas, de vill också bli förvärvade så att man har en samsyn på att men nu det är det två bolag som ska gifta sig. Hur ser äktenskapsförordet ut avgjort på förhand? Hur får det här till ett lyckligt äktenskap? Och det, det, det får ta tid, så processerna får gärna ta lite längre tid och man tar gärna någon, någon öl extra och liksom funderar igenom. Bara så här, men kommer det här verkligen funka när vi ska sitta och kämpa och svettas bredvid varandra sena kvällar? Men blir det... Hur kan man kvantifiera personskemi? eller hur villiga de är att bli förvärvade? De kanske säger det ena och sen så visar sig att motivationen var inte där när det blev ett större företag. Eller, hur, hur kan man veta det? man är påkspelare. <laughs> var bra. Nej, var bra. Men det är en jätte, jättebra fråga och, och man, man har ju olika ingångsvärden i alla transaktioner. Någon, den som vill sälja vill ju sälja av någon anledning, tycker att den får bra betalt. Den som köpa tycker att ni gör en bra affär. Någonstans här emellan ligger sanningen och det, det är det som gäller att göra för båda. Om köparen får allt den, den vill så kommer säljaren vara missnöjd och det är därför, var gärna båda ska vara lika lika missnöjda eller lika nöjda med affären, då tror jag, då tror jag i alla fall att det blir en, en bättre affär. Och då går vi in på affär. Mm. Det som också gör att eh, jag väljer den här tidpunkten för att bjuda in dig. Mm. Och Det är ju för att ni har förvärvat, eh, eller ska förvärva Lendify. Mm. Lendify är rätt känt mm. här i Sverige, så det är ett starkt varumärke. Mm. Och de har jag, jag men, haft bra koll på i många år. Och så. Berätta hela processen. Vad, vad var det som hände och varför är det här så viktigt för värv? Om vi börjar med lite att det är ett välkänt varumärke så håller jag med. Det har varit under de senaste åren. så vi Savelend har lagt väldigt lite pengar på, på marknadsföring egentligen av vårt brand och vuxit organiskt och mycket referral friend och rekommendationer. Så varje gång, i princip varje gång man har berättat vad vi gör, ja, men då är svaret, ja tips om Lendify. Yes, ungefär, fast lite bättre. Och så kan man gå vidare i, i säljpitchen. Men nu, nu har det uppstått en, en möjlighet för Lendify blev förvärvade av den danska neobanken Lunar 2021 och då så fick de med, förutom varumärket, en rätt stor lånebok och en massa kunder och, och så vidare. Men nu har danska FI gjort en bedömning där Lunar behöver kapitaltäcka även för låneboken eller krediten som tillhör deras p investerare och det här gör att det blir en olönsam affär för dem att driva. Hade de haft utlåning på egen bok, egen balansräkning, så hade det fortfarande varit lönsamt. Men nu när de inte har det hela uppsidan på, på investeringen, krediterna, ja, men då, då går det liksom inte ihop heller. Och det här har då gjort att de letade efter någon som kunde förvärva det här och vi inledde väl diskussionerna, jag tror det var i början av det här året, någon, någon gång, så ändå en hyfsat snabb process. Och, och, och samma sak här. Vi, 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 kom, vi var ganska långt från varandra i början. Var man, hur mycket någon ville ha betalt av front och hur lite någon annan ville betala up front. Och sen så får man eh, sitta i rätt många ja, men diskussioner och försöka förstå hur, hur får vi det här till något som funkar för båda parter. Du, du sa i början att det är någonstans ett, man får leta efter ett mittenläge och så vidare. Men när jag såg vad ni betalar upfront i förvärvet så blev jag väl rätt chockad för det är noll kronor. Mm. Och, ja, och då, det här mittenläget kan ju förändras lite beroende på förhandlingspositioner såklart. Där vi tycker att, ja, men, ja, men för oss är det här en jätte, jättebra affär. Vi får närmare 20 000 kunder, sparare som vi kan, som är, eller det är 17 000 aktiva som vi kan konvertera och sen en, en, ett gäng inaktiva som just nu inte har något sparande igång hos Lunar eller hos Lendify. Så, att, så att för oss att få den här kundbasen, vi nästan dubblerar vår kundbas i antal kunder. Vi får in ett kapital på 450 miljoner. Vi har 1,1 miljarder idag, så det är nästan 50% procent upp. Så att någonstans kan man se att vi får ett halvt save land där vi inte betalar någonting av jag förstår absolut varför det är bra för er. Mm. Men det, hur, hur illa var försäljningspositionen för de danska eh, säljarna? Det är svårt att svara på, men, men jag tror också att vad, i, om jag hoppar in i deras skor och det jag ska försöka placera det här hos någon annan, så är det vad, vad för annan aktör ska kunna drifta det här och inte bränna kundrelationer? För kunderna är ändå kund hos, hos dem idag och då vill man liksom vårda dem även i nästa steg. Så att man skulle ha kunnat lagt ut det hos någon, typ beläkta, vår faktureringsplattform. Men då tappar du hela kundkontakten och framtida intjäning. Det finns ingen annan plattform som vi i Sverige som har vårt breda erbjudande, som har datasystemen för att kunna sköta eh, utlåning och investering på det här sättet. Så jag tror frank att vi är den enda tagaren och det har vi såklart varit medvetna om i förhandlingen också. Och det ni egentligen betalar då är prestationsbaserat till 100 procent? Yes. Eh, och när man gör ett sånt här stort förvärv, mm. om det blir av, mm. det är en, ändå en ongoing mm. process. Eh, hur förbereder ni er för den jätteintegration som kommer att göras? Mm. Eh, det blir lite om, omkastning i vår roadmap, så kan vi väl säga. Så vårt tech-team blev, vår tech blev involverat i februari, några stycken. Vi har gjort rätt mycket migreringar sista året. Jag tror det är tre stycken, så vi har lärt oss rätt mycket på den sidan. Det som stora testet nu blir volymdelen. Vi dubblerar antalet aktiva kunder mer eller mindre. Kapitalet kommer in, ett gäng drös krediter och en kredit på 100 000 kronor kan ha 1500 investerare. Så det blir väldigt mycket posting, som de säger på, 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 på datan i språk i, i databasen för varje transaktion. Och Det här gör att det exponentiellt växer. Så det är den stora utmaningen i den här migreringen. Men vi har ju två månader på oss, så att det, det, det ska vara lugnt. Ni har två månader på er. Mm. Ja. Och när du tidigare sa att eh, ni hade inget eh, utbudsproblem, men det var ett efterfrågeproblem. Mm. Eh, och den är nu obegränsad. Mm. Eh, förklara hur du menar. Historiskt när vi har fått in kapital, exempelvis var IPO ett bra tillfälle. Då fick vi in vad vi tyckte på den tiden jättemycket kapital på, på ett kvartal och då hade vi svårt att hitta krediter till det här. för vi, Det är jättelätt att låna ut pengar, det är mycket svårare att få tillbaka pengarna och vi vill ju alltid att våra investerare ska ha en bra avkastning. Så vi är rätt försiktiga i vår utlåning. Och det här gör då att när vi får in mycket kapital så historiskt sett var det varit svårt att skruva upp alla kanaler för att kunna låna ut mer. Men nu för någon månad sedan så lanserade vi en, en kreditförmedlare som i sin tur har, kan bli lite komplicerat, som har möjlighet att köpa kredit från massa andra bolag och frigöra deras balansräkning. Och det här gör att får vi in jag skulle säga, en miljard i dag så skulle det vara utlånat på några månader. För ett år sedan hade det, det hade inte gått. Vi hade behövt tacka nej och vi har tackat nej till sånt kapital tidigare. Så det här gör att nu kan vi ta ombord de här 450 miljonerna, förhoppningsvis öka deras engagemang, kanske dubblare, och kunna låna ut det på ja, men, några månader och så att kunderna är nöjda på en bra avkastning. En miljon kronor! Så mycket kan man spara in om man har ett pensionssparande med låga avgifter som hos oss på Nordnet. Och vi har gjort ett exempel där vi räknat fram detta. Och Är det så att man har små avgifter hos en viss aktör så kanske det inte ser så farligt ut. Men över lång tid, och pensionssparande är över lång tid, så blir det väldigt stora skillnader. Hos oss på Nordnet så betalar du inga fasta avgifter eller löpande avgifter på pensionen. Utan Du betalar bara för det du investerar i. Så är det fondsparande så är det förvaltningsavgift. Är det aktier då är det kortage. Precis som vilket annat sparande som helst hos oss på Nordnet. Sen när du är hos Nordnet så har du hela vårt placeringsutbud av aktier, fonder, ETF-er, you name it, där du kan investera i. Och Vill du flytta pensionen idag så är det hur smidigt som helst. In på Mina tjänster – flytta pensionen. Där har du vårt nya digitala verktyg. för att flytta pension Så, Varmt välkommen till Nordnet och tillbaka till intervjun senare i Sparpodden. Sms-lån är ingenting som vi har. och Det måste vara den sämsta affärsidén som kom 2008. att bara låna ut pengar och hoppas tillbaka Tror jag, I nollräntemiljö, där börsen avkastar 8–9 över tid, så ska vi nog ligga 5–7 mm. Får man svara på en sån fråga? <laughs> du får svara på mig. du vill på mig. Nu tycker jag att vi pratar vi om lite risk. Mm. Eh, och där så såg jag att ni i snitt så hade era kunder fått 8 någonting procent mm. i avkastning eh, på lånen de lånat ut. Mm. Och jag kan ju inte tänka mig att det är superhög kreditvärdiga människor som lånar för de räntesatserna eh, 2022. Var det. Vad är det för personer som lånar? Ja, men ränta är ganska, ganska intressant. Jag såg, mitt bilån är uppe på 7 nu och boenderäntan är väl 4 Så att räntorna har, har ju förändrats en hel del. Sen ska vi tänka snittkunden om vi ser på konsumentdelen som står för eh, 30-40 procent av, av vår lånebok. Eh, är 40 år, eh, har ett och ett halvt barn, hur man nu lyckas med det. Men eh, liksom en, en bra en inkomst över medel i Sverige. Inga betalningsmärkningar i snitt. Så att Det är det vi såg när vi gjorde en analys för ett par år sedan, vilket är väldigt intressant, är att skillnaden mellan en låntagare och en investerare var fem år i ålder, där investeraren var lite äldre, och ekonomiskt intresse och ekonomiskt kunnande. Så istället för att köpa idag och ta ett lån för det. Så våra investerare väntar och sparar ihop till det. Så att vi kör rätt mycket utbildning också för låntagarna för att hur kan de bli en investerare på sikt? Och det här är en del av vår lånebok. Sen har vi också mycket fastighetsprojekt. Vi har fakturaköp. Vi har företagslån så att det är inte bara traditionella peer to peer som Lendify exempelvis är starkt förknippat med, bara konsumentkrediter, utan vi har sex olika kredittyper som du kan investera i. Så att om du inte gillar att investera i fastighetsprojekt eller konsumentkrediter, ja men då kan du bara ta fakt fakturaköp, bara företagslån, inkassoportföljer eller importkrediter. Så att vi låter investeraren välja vad vill den investera i. Och eh, Om jag går tillbaka till typ Lendify när jag testade att använda den plattformen mm. och så, så tyckte jag att eh, man förlitar sig väldigt mycket på den informationen man får av Lendify. Mm. Och jag antar att det är samma här. Det är väldigt svårt att jag får inte ett för- och efternamn och gå efter den personen. och liksom ta reda på... Inga baseballträn. Exakt! Så eh, hur, eh, hur mycket ligger på er att informera kunden, om vad, eller investerarna, mm. om vad det är de investerar i? Jättemycket skulle jag säga. Framförallt så är det ju... För du kommer heller aldrig få veta om du lånar ut till Pelle Pilot AB eller till Ludvig AB. Utan någonstans så kommer vi alltid ha mer information. Vi hanterar risken, och det är superbra att det lyfter risk för det pratas alldeles för om risk generellt tycker jag i investeringar. Vi löser det här rätt mycket med diversifiering. Så att en snittkund hos oss har 50 000 kronor insatt och den har över 300 krediter i sin portfölj. Så en del av det här kommer absolut att fallera, men då vägs det upp av de övriga som fortfarande presterar. Och för ett tag sedan så gjorde jag lite research på sms-lån och annat mm. och så vidare och det hamnade jag faktiskt på en plattform som ni äger, jag kommer inte ihåg vilken det var. Mm. Men där var det ändå en ränta på 30 någonting procent. Mm. Det måste väl ändå vara hyperhög risk kunder som lånar? Nej, först och främst, om vi bara börjar med så här, eh, sms-lån är ingenting som vi har. och Det måste vara den sämsta affärsidén som kom 2008. Att bara låna ut pengar och hoppas att kommer tillbaka. Det liksom funkar inte. Det är samma gedigna kreditprövning på alla kunder. Samma som Nordnet har för sin Private Banking-utlåning. Liksom vi kan ta vilken stickprov som helst och vi står för den kreditgivningen. När det sen kommer till räntorna så är det så att mitt kreditkort från Amex ligger på 25 procent och jag är hyfsat kreditvärdig. Så att då jag 30 procent för något. Jag tror att våra räntor nu är 32 procent som högst effektiv ränta, så den skillnaden tycker jag inte är särskilt stor. Och sen är det någon annan ränta som du har sett så är det någon, en gammal produkt som vi inte har längre. Så att maximal... Nej, men det var nog 32 procent. Ja, då. precis. Så, så det, är, det är den absolut högsta räntan för, för en konsument. Det man ska också säga är att de krediterna är relativt små i sammanhanget, så i kronor och ören så blir kostnaden inte särskilt mycket. Men det är klart, effektiv ränta på det, på ett bostadslån är inte jättebra. Uh, och uh, det är inte den typen av high risk, high reward, eh, lån ni fokuserar på framöver? Nej, precis. Och det är väldigt viktigt att säga också. Så att det, det, det kan vara en, en fördom som vissa, vissa har att det är 18-åringar som går ut på kasinot och bränner pengar på VA på Stureplan. Nej, de är inte välkomna. Utan vi vill låna ut pengar som vi får tillbaka. Och där, det känner vi oss väldigt trygga med i det vi gör. Då går vi in på eh, lite grann om ränta. Mm. För eh, räntenivån har ju stigit så säga, procentenheter kanske inte så dramatiskt, men hur stor effekten blir från de nivåerna vi har varit enorm. Fråga mm. vilket fastighetsbolag som helst i Sverige så är hela världskartan... Jag kan om skriva det också. Ja. Hur, hur påverkar räntan er? Det var absolut lättare i nollräntemiljön, för då var vårt erbjudande ännu mer attraktivt. När vi levererade 8-9 procent och sparkontona var noll, ja, men otroligt bra. Jag har alltid sagt att vi har levererat lite för bra avkastningssätt till risken. Jag tror inte att krediter ska avkasta mer än börsen över tid, för volatiliteten finns inte där. Så att jag, jag tror att i nollräntemiljö där börsen avkastar 8-9 över tid så ska vi nog ligga någonstans 5 7 Så det som har hänt för oss är att vi ligger kvar på samma avkastningsnivå fast underliggande riskfria räntan har kommit upp. Och vi ser fortfarande ett stort inflöde och det här har att göra med att volatiliteten är ingenting som folk eller många vill kunna sova bättre om en natten. Så ska jag säga. Och, och man har en del eller en stor del av sin portfölj hos oss. Sen är det så att räntekostnaderna måste man ta hänsyn till i all kreditutgivning, kreditförmedling om det så är fastighetsprojekt vi lånar ut till. Där har vi minskat risken i portföljen genom att ta andra typer av projekt som vi finansierar där vi tidigare kanske gick så långt som att vi finansierade en, en markplätt, så är det nu fokus på hyresfastigheter med kassaflöden som kan supportera sina räntebetalningar. Och samma sak för konsumentkrediterna så höjs nivån hela tiden med inflationsjusterade priser. Hur mycket behöver man ha kvar i varje eller efter varje månad och så vidare. Och det här, tack vare att vi är digitala kan vi ligga väldigt nära och uppdatera kraven på månadsbasis när vi ser hur, hur det svänger. Så att, förlåt, än, än så länge ser vi ingen skillnad i kreditrisk eller kreditförluster. Jag tror att det kommer komma längre fram, men än så länge är vi opåverkade. Ja, men jag blev lite förvånad. Att du sa att den förväntade avkastningen inte har ökat i mm. takt med räntan. Mm. Hur kommer det sig? Ja, men för att vi har legat för högt historiskt sett till risken. Så, så nu har vi snarare sett en chans att ta lite mer marknadsandel med bättre låntagare som betalar och en, en hyresfastighet som betalar nu 7, 8, 9 procent. Fortfarande väldigt bra med ett Loan to value på 50 procent där vi ser låga risker för kredithändelser. Det är det våra investerare eftersträvar just nu. Och det här med kreditförluster, det räknar du med? För det skulle jag fråga om du tror. För man kan ju jag pratade tidigare med folk som analyserar liksom bolån och annat. Mm. Och, så, och De pratar om så här, ja, men även om räntan ökar så kan inte bankerna ta ut allt. För man kan liksom mm. inte, det är någon som ska kunna betala också. Mm. Eh, hur ser det ut där? Kan, eh, är era eh, låntagarna som mm. har tagit de här lånen, är de pressade? och Har de svårt att betala räntor? Jag tror att det är svårt för alla nu, på, på, på olika nivåer. Men det vi ska komma ihåg också är att när man, när man ger ut ett lån så har ju vi också stressscenarion. Likt bolånen tidigare, då hade på 1 procent men bankerna tog höjd för 7 Lite samma logik har vi i all vår förmedling också. Så att jag skulle säga att vi har tagit höjd för många av de scenarion som vi upplever just nu. Sen trodde vi nog inte att det skulle hända för två år sedan när vi satt där. Då kändes det lite larvigt nästan. Bara. Varför ska det vara så här mycket fallhöjd? Så att, men det är det man är väldigt glad för idag. Och, så att, nej, jag, jag tror dock att krisen kommer att öka någon, någon enhet. Eh, det såg vi under finanskrisen och jag tycker att den här, om vi ska kalla det kris, är lite annorlunda. Det drabbar lite mer vanliga privatpersoner snabbare. Eh, finanskrisen var ju större bolag på sätt och vis, så att, eh, de kommer absolut att öka till viss del. Och då går vi in på det jag älskar att fråga våra gäster som är VDR. Och det är skin in the game. Mm. Och här tycker jag göra det till en two parter Först och främst, hur mycket skin in the game har du i Saveland som bolag mm. och sen investerar du själv i lån? I Saveland som bolag så äger jag knappt 20 procent nu, så det är väl 90 miljoner och sånt. Jag gjorde det senaste köpet i november i vår, vårt senaste optionsprogram. Jag tror jag köpte för 5 miljoner till på 850, kanske var ännu högre. Och på plattformen så ja, jag investerar absolut på samma villkor som alla andra och där har jag, bra fråga, 3-4 miljoner kanske. Och det här, om man bara liksom så här placerar detta, vad, vad tänker ni er, för den som är riktigt sund investerare, mm. Hur faller detta sig i den totala portföljen? Du säger att den här förväntas inte avkasta lika bra som börsen. Det är, det är så. Så folk har liksom aktier och sånt, kanske mm. på Nordnet. Och sen så menar du att det här är då ett komplement, hur? Absolut. Jag skulle säga att en sund investerare med ett bra risktänk har någonstans 10 till 25 av sin portfölj hos oss och det har att göra med att du har ett kassaflöde varje månad så att för de flesta lånen avbetalas antingen månatligen eller kvartalsvis. Så du behöver inte realisera din tillgång som du behöver göra på börsen för att kunna få tillgång till ditt kapital, utan den här påsen pengar som kommer, då kan du passa på att köpa något bolag som har dippat för den och du kan balansera om på det sättet. Så att det, det blir en någon slags utdelningsportfölj som är väldigt ovolatil och där du inte är beroende av ett bolag prestation i, i stort heller. Vi har pratat om förvärv mm. och då har vi pratat om att ni förvärvar. Mm. Har det dykt upp eh, möjligheter, intressen av att ni själva ska bli förvärvade? Mm. Vad får man svara på en sån fråga? Jag, du får svara uh... ja, det, det är klart att det alltid finns diskussioner av, av större spelare som är intresserade av spjutspetsteknik som vi har. Rätt stor kundbas, med ett bra inneboende värde. Så att, men jag, vi är bara i början av där vi ska, var vi ska någonstans. Så att, jag, ser, jag är ganska trygg med att vi kommer fortsätta ha den här tillväxten vi har, rätt många år. Så att, ska någon köpa oss nu så får de betala väldigt dyrt. <laughs> Och, eh, egentligen, det ni gör... Mm. är ju ingen... Alltså, själva affärsidén är ju inte helt unik i form Nej. av lån. Alltså. Och Det som förvånar mig är varför har ingen storbank haft en filial som fokat på det ni fokuserar på. Det går lite emot vad bankerna vill göra. Alltså Det vi gör är vad bankerna gjorde från början. Du sätter in 100 kronor hos oss, vi lånar ut 100 kronor. Sätter du in pengarna hos banken så är banken skyldig dig 100 kronor. Och Sen så lånar de ut de 100 kronorna så det blir 1000 kronor till andra. Och Det här skapar ju risker i, i hela bankingsystemet och liknande. Så att jag tror att det här var ett ganska intressant tanke att ta det finansiella systemet tillbaka så som det var, där du har 100% kapitaltäckning. Och då hade vi inte haft risken för bankrun och liknande, för då hade vi inte behövt bankerna. Så långt ska vi inte gå. Men när du sätter in pengar hos oss så lånar vi ut pengarna i ditt namn och det är en krona för en krona. Och det här gör att bankerna skulle ha alldeles för låg intjäning om de gjorde det här, för att då skulle du få all ränta. I, I dagsläget så du får betala till banken 2-3 procent. Och jag gjorde faktiskt ett test på Lendo här för några veckor sedan och jag fick erbjuden på att betala, ta 20% ränta för lånen. Och skillnaden däremellan är ju bankens intjäning. Så att det, det är liksom deras räntenetto. Men å andra sidan så slipper du ta ett... Du, med er plattform så tar man ju hela risken när mm. man lånar ut. Och på banken, så, jag bryr mig inte om det är någon som inte betalar sin ränta för sitt bolån om jag lånar till banken, utan då är det banken som tar smällen. Ja, och där, där är ju skillnaden mellan, du får 2 idag på ett sparkonto eller så får du 8 hos oss. Och den 400 skillnaden, det är risken du, du tar för det. Har ni eh, framöver, om du hade tidigare ett efterfrågat tror du att ni kan få ett utbudsproblem framöver istället? Tänker du på investerarsidan då? Ja. Nej. Det tror jag inte. Jag, vi är fortfarande så otroligt små. Jag tror att Nordnet har 800 miljarder och sånt till sparkapital, avansar har väl 600 miljarder och vi har 1,1 miljarder. Så att det, ja. alltså, vi, vi, vi försvinner försvinnande små i det stora hela. När vi når 10 miljarder, vilket vi kommer att göra om några år, ja, men då börjar vi bli en spelare att prata med på riktigt. Och, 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 och sådär. Så det är väl vårt nästa mål. Ja, men nu har vi tagit en miljard, nu tar vi 10 miljarder och sen tar vi 100 miljarder. Men ser, oss, ser du dig som konkurrent till ett Nordnet och Avanza? Nej, absolut inte. För att vi vill inte gå in i aktier, noterade aktier och fonder, utan vi vill hålla oss till krediter. Så där ser jag snarare liksom bra samarbetsmöjligheter. Och den är brukar jag, säga. jag brukar ha en sista fråga som är vad tror du kommer bli det mest spännande för ert bolag i år? Det känns ju överflödigt. Så berätta, vad är det du ser mest fram emot om skulle gå vägen med LineDify-grejen? Att välkomna 20 000 kunder till vår plattform och visa dem hur vårt breda erbjudande kan passa perfekt in i deras portfölj. Och det innebär att ni, menar du att ni skulle kunna ha samma kunder där som investerar i fler grejer för att nu har ni fler möjligheter? Precis. Precis. All right, Du, det har varit superkul att ha haft dig här och definitivt mer klok på vad Saveland är? Jag hade ingen koll på att du var en gammal pokerspelare på den nivån? Jag har faktiskt hört att du var haft men inte på den nivån. Och eh, där har ni det. Det var Sparpodden för denna gång. Vi är såklart tillbaka på onsdag nästa vecka. Då blir det Frontermarknader och missa inte det. Tack så mycket Ludvig! Stort tack! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Clicio!